Ja, välkommen tillbaka till Tvärreslund. Idag så ska jag göra så här att jag ska åka runt till mina leverantörer. Jag ska åka hämta fisk, jag ska åka fixa några jättefina fläskkotletter hos Larry, min kompis i Dalsjöfors. Och så ska vi åka till Charlotte som har ett företag som heter La Boulangerie, alltså ett bageri i Dalsjöfors. Och hälsa på henne, och hon ska också komma hit och baka med mig idag i mitt lilla kök här. Så då drar jag iväg och så hänger ni med. Hallå pojkar! God dag Leif! Hur är det? Jo, det är bra. Är du själv? Har vi något gött idag? Ja, vad önskas det? Ja. Jag tänkte göra någonting på räkor. Så vi kan väl ta ett halvt kilo räkor va? Det är klart att vi gör. Fina mackor ni har gjort där. Ja. Va? Det är faktiskt Miro som har gjort dem. Ja, de är fina i alla fall. Ja. Så säger kunden också. Säger de det, ja? Ja, men. Jag tar en sån här, det blir väl bra ungefär. Jag ska göra en liten toast på bild. Lite parmesan vill jag ha också. Parmesan? Jajamän. Då tar vi en sån också. Och vad ska vi ta mer? Har vi lite fisk här borta va? Jajamän. Ska vi se. Har du fin slätvar idag? Ja, det har jag faktiskt. Då vill jag ha det. Du vill ha det? Då vill jag ha 3 stycken slätvar. 3 stycken? Fina. Jajamän, då ska vi lösa det. Vi ser räkor, musslor, slätvar. Men Leif, du har glömt en sak. Skulle inte du göra en toast? Jo, lite löjrom vill jag ha. Ska du ha löjrom? Hur mycket vill du ha då? Jag tar en puss, en liten burk. Så har du sådana små? Ja, såna jag har en sån här. Ja, det är perfekt. Det är bra, fina räkor och välfyllda krabbor. Ja, det ska jag ta en annan dag. Men jag tar det. Annars är det bra, affärerna rullar på. Underbart. Det här är nämligen så här att det här är min favoritfiskaffär. Här går jag hit och handlar, här beställer jag vad jag vill ha och jag får det jag vill ha. Och killarna som har det här är ju väldigt duktiga och seriösa. Så att det är roligt att jobba med dem. Ska jag gå in och handla lite grann på ICA här. Dessutom en väldigt fin ICA-affär här i Sandared som är välsorterad. Bra, så är vi så va? Tack så mycket, ha en bra dag. Detsamma. Då så pojkar. Vi får ta upp lite gött eller? Ja. Va? Oj, oj, oj. Titta. Ja. Hur mycket ska man köpa för att man ska få sådana fina påsar? Ingen begränsning vill jag få säga. Nej, nej, nej. Du glömde inte fiskbenen där då? Allting är med. Benen och filéerna. Har du humor också? Jag trodde jag inte älvsborgare hade. Älvsborgare är inga humor. Nej, gud, det var med. Vem är det? Alltså, är du inte älvsborgare? Vad håller du på då? Jag håller på Djurgården. Har det med djurparken i Borås att göra då, eller? Ha? Ja. Vad är det till mig också, eller? Det är till dig också. Du får ta en påse till dig. Ja, visst. Tack för idag. Hej då. Vi ses och hörs. Hej då, gubbar. Ja, nu står vi alltså i Dalsjöfors, ett litet samhälle utanför Borås. Och titta på skylten där uppe. La Boulangerie. Ett fantastiskt bageri i den här lilla orten. Och tvärs emot där ligger en liten Konsumaffär, privatägd. Och där har jag min kötthandlare som heter Larry. Så vi ska gå in och hälsa på nu och få gå in och plocka ut de finaste kotletterna som man kan få. Som jag ska ta hem och göra en fin rätt på sen. Så häng på nu så ska vi gå in till Larry.
Så, hallå Larry. Ja, hej Leif. Hej, hur är läget idag? Jo då, jag har bullat upp här. Har du några goda grejer till mig? Välja här lite grann. Du, kotletter skulle jag vilja ha. Kan du ta fram som du brukade så jag får välja på en kotlett jag vill ha? Ja, ja du vet. En hel rad. Ja, just det. Ja. Så ska vi hitta dem jag vill ha, va? Jajamän. Det är nämligen så här att jag brukar få gå till Larry och så får jag plocka ut det jag vill ha för att jag ska få riktiga kotletter. Jag ska visa er precis hur de ska se ut och så man tar det på rätt ställe. Och här är en väldigt fin köttdisk, manuell köttdisk i lilla Dalsjöfors. Och det tycker jag är toppen alltså, att jag har hittat den här affären. Se, här har vi en titta! Fin. En hel länge här. Ja, så visst. Är det väl den sidan va? Ja, just det. Du får skära bort några stycken där. Ja. Hur många? Skär bort. Jag ska ha fyra stycken. Fyra stycken? Och de ska vara tjocka, ja. Rejäla alltså. Det blir fina där. Ja, för jag ska nämligen göra rätt på det. Jag ska bräsera dem. Så någonting? Så att ja, minst. Alltså. Minst ja. Jag vill inte ha de två första, men sen vill jag ha fyra sen, stycken sen. Kanon. Tack. Ska se, eller? Så där ja, så ska det se ut när man handlar kotlett. Jäklar vilka grejer. Ja, det blir perfekt. Fyra stycken, underbart. Tack med väl. Alla tiders. Och så tar vi, där får vi där borta, pöse. Tack för idag. Ha det så bra. Hej då. Hej hej. Hej hej. Hej Leif. Allt väl? Ja, tack. Allt är bra. Sicka läckerheter du har där. Va? Tack. Välkommen. Tack så mycket. Är det bra? Ja, det är bra. Allt. Är du laddad? Ja. Kom hem till mig nu. Ja, det ska bli jätteroligt. Så vi åker hem och sätter på ugnen och gör det i ordningen den. Ja. Du sudräcksbarkes, det får vi ta med oss en sån. Den måste jag ju ha. Ja. Det ser ju så gott ut. Jag gillar när brödet är så där rejält bakat. Ja, jag gillar också det. Men det är också att de mjölerna, när man använder mjöl som är rikt på näring, då blir det mörkare färg på dem. Ja, det är härligt. Så det kan vara gräddat på samma sätt. Ja. Men mjöl... Och då tänker jag sen när du bakar och så... Ska jag fixa till en liten musselsoppa som vi käkar sen. Ska vi doppa brödet i där? Det blir fint, va? Det blir fint. När du sätter på ugnen, vi ska ju baka ett bröd i din gjutjärnsgryta. Absolut, ja. Kan du stoppa in gjutjärnsgrytan från början? Ja, visst. Absolut, ja, jajamän. Och sätta på den på, dra upp på ugnen till i alla fall 250-260 grader. Men vill ni inte fika någonting? Vill ni? Ja, det är klart vi ska lite fika. Ja, Charlotte, då ses vi om en stund då. Ja, det gör vi. Då är du välkommen hem. Tack så mycket. Och tack för kaffet. Ja, varsågod. Tack så mycket. Och underbara bullar. Tack så mycket. Tack. Vi ses sen. Hej då. Hej då. Hej kompisarna. Ja, på tal om boulangerie. Här kommer min franske kompis. Leon. Ja, hur ser tillbaka? Ja. Ja, nu är jag tillbaka när jag har varit och handlat. Allting gick bra. Charlotte är på väg hit och det ska bli kul att träffa henne och få baka ihop med henne. Så häng på in i köket nu så kör vi igång. Kom Leon, kom. Kom då. Kom Bella. Ja, gå in. Ja, hälsa på. Så. Och så en sak till. Glöm inte att prenumerera. Så får ni hänga med på en fantastisk gastronomisk resa.